Sen ska du äta köttbullar här inne. 15 minuter kvar. Nu börjar det verkligen bli stressigt på riktigt. Alltså jag kan ärligt säga att jag har inte haft fokus på någon annan under den här tävlingen. Jag har inte kunnat titta vad någon har lagat. Jag har pratat med mig själv hela tiden men inte kunnat ta in vad någon annan säger. Det som är roligt som kan göra en lite nervös också det är att vissa tar ut svängarna rejält. Och det positiva är att de vågar tänka, de vågar sticka ut, de liksom vill tänka nu. Ja, det är bra, men det gäller ju verkligen att det sitter då. För gör inte det, då fattar man ju ingenting. De som går på klassisk nu, det blir väldigt skojigt att känna skillnaden blir, den finns där i alla fall. Ja, visst. Eller hur? Kanske lite för mycket bröd, kanske för lite. En del tror att med köttbullar gör man, då ska de vara så kompakta som möjligt, ska ha så mycket kött som möjligt. Och det stämmer ju inte då, riktigt. Det är lite lurigt det där. Ja, nu har ni 5 minuter kvar. Jag smakar av purén, den är perfekt. Såsen smakar bra, köttbullarna har bra konsistens. Det här kommer nog gå vägen. Jag hoppas jag går vidare på den här. Man vill absolut inte åka hem på en köttbulle. Nu är det 1 minut kvar. Smaka av, smaka av, smaka av. In i det sista. Fy fan vad gott det här var. Om inte det här räcker hela vägen, då har jag ingenting här att göra. 10. Helvete. Det är verkligen dags att börja lägga upp. 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Och där släpper ni allt ni har i händerna. Jag tänker, jävla slarvnicke. Purén hamnade inte där den skulle. Den var kvar i grytan. Ja, nu gäller det om ni har lagat köttbullar värdiga Sveriges mästerkock. Om ni inte har gjort det så är det sista som ni gör här i Gävle. Nu ska vi gå runt och smaka. Nu känns det skönt. Det är gjort. Jag hoppas jag går vidare på den här. Jag vet inte vad jag skulle kunna gjort med. Jag har gjort mig med köttbulleform. Vad är bäst på tallriken? Jag tror kombinationen är ganska bra. Alltså såsen är lite söt för att råka skicka ner lite råröda lingon i den. Jag vet inte, det var lite snabbt sådär, skicka ner dem. Och så moset ska vara lite smörigt och sådär då. Ja, vi får se hur långt det räcker. Jaså. Tack. Mm. Är det iransk mat detta? Ja. Smakar mycket. Du har blandat upp dem rejält ser jag, med purjolök och grejer, va? Mm. Bra. Tack. Måste tänka på när man använder kryddor som kanel och kryddpeppar så att man hittar balansen där så att det inte tar över. Ja, det är spännande smaker. Du behöver jobba på uppläggningen. Jag tycker inte att det här är jätteaptitligt. Alltså, det behöver se mer elegant ut. Hur har du blandat köttbullarna? Med lite grädde, ströbröd, lite vitlök, lite schalottenlök, lite dijonsenap, salt och peppar. Dijonsenap? Ja. Lite parmesan på? Lite parmesan också, i moset. Gott. Har du tillsatt någon syra i tomatsåsen? Lite vin, salt, socker, få bort lite surhet. Alltså tomatsåsen här är ju inte riktigt balanserad. Och det är ju viktigt eftersom det är så få grejer här så är den otroligt viktig den här rätten. Är du nöjd? Jag är skitnöjd. Magkänslan säger att det här var en riktigt jävla bra rätt. Och jag hoppas. Det var så himla kul att få laga mat och få stå i det där köket och bara se alla runt omkring sig och skafferiet som såg helt magiskt ut. Jag vill bara vara kvar. Ja, Niklas. Hej. Hej, vad var det som hände? Ja, jag hörde lite fel på tiden. Du missade 1 minut? Ja. Ja. Så du stod och drömde lite och hade det mysigt? Ja. Tyvärr är det, men jag tänkte smaka de här ändå. Ja. Det ska ju vara en rätt på tallriken, det har vi ju sagt. Liksom. Så att, Det gick i Täby där att lägga lite mera par istället för allting på tallriken. Så att, ja. Den där är bra. Den där är ju fint apar, men apar i grytan. Ja. Ja, jag känner mig ganska besviken. Det här kan nog säkert ställa till det för mig riktigt ordentligt. Det gäller att vara godkänd på alla plan. Jag ska vara helt ärlig och säga att jag tycker att det är lite spretigt med kinesisk smaksättning på köttbullarna. Som man känner, ungefär tydligt. Med då en tzatziki till, ärtor, potatispuré. Ja, ärtorna var inte riktigt genomtänkt. Då hade jag ju tänkt mig någonting annat istället, men tiden försvann. Vi får se hur långt det räcker. Mm. Tack. Tack. Du är glad för salt. Mm. Det är jag med. Och det finns gränser. Ja. Hur mycket har du i här? Lagom för min del. Okej. Okay. Du har chilin här uppe och sen så kommer en ganska fin smakstruktur som du har i övrigt. Det kommer under till. Jag gillar när den smakstrukturen ligger så och chili smaken och hettan ligger under till och liksom lyfter det ett snäpp till.
Jag fattar tänket med den här rätten. Det som jag har lite svårt för det är faktiskt att du har stekt dem lite fort så att de smakar bränt. Vi ser här, Sun. Har du rört dem här noga? Så mycket jag kan. Jag hoppas inte jag åker hem på en köttbulle. Alltså. Det hade ju varit ett slag under bältet. Det är ju någonting man gör varje dag hemma och har ätit varje dag i hela ens liv. Så åka ut på en köttbulle, det är tråkigt. Men jag kanske har gjort det för simpelt, jag vet inte. Ja, nu har vi ju provat era rätter. Och det har ju varit intressant. Jag vill be följande komma fram. Katinka. Jens. Hanna. Kristoffer. Emilia. Och Sofia. Jag går runt hörnet. Jag är väldigt nära dit jag ska. Men det är bara min puls jag hör. Jag hör bara min puls högt i huvudet och jag är så nervös. Jag är så himla nervös. Ja, vi tycker att era köttbullsrätter, att de var helt och hållet mästerkocksvärdiga. Grattis, ni är vidare! Ja, det är hur underbart som helst. Det är liksom helt fantastiskt att vara en av de bästa i första matlagningsrättstävlingen. Jag fattar ingenting. Jag är vidare i Sveriges mästerkock. Det är helt galet. Då skulle jag vilja be följande komma fram och ställa sig här. Andreas. Daniel Levin. Ida. Roy. Rasmus. Niklas. Eva. Och Kalle Winberg. Shit, jag har nog aldrig varit så nervös. Eller åtminstone så är det här bland topp 5 nervösa jag har varit hela mitt liv, tror jag. Andreas, Daniel, Ida. Tyvärr så blev era misstag förödande. Så ni har inte nått upp samma nivå som de andra. Så ni kommer få lämna oss ikväll. Ni kan komma fram och lämna era förkläden. Det känns för jävligt. För man vill ju gå vidare. Men bränner man köttbullar, då ska man åka ut. Tack. Sjukt jobbigt alltså. Tänk om jag ryker nu. På köttbullar. Nu åker jag hem. Jag är helt säker på att jag blir skickad härifrån. Roy, vi i juryn var väldigt eniga om din rätt. Vilket är ganska ovanligt. Vi var grymt imponerade av din rätt. Du var absolut bäst i kvällens köttbulletävling. Wow! Är jag bäst idag? Jag brukar vara sämst i klassen idag och idag är jag bäst. Vilken grej alltså. Köttbullekungen. Rasmus, Niklas, Eva och Kalle. Era köttbullerätter höll inte heller tillräckligt hög nivå ikväll. Tyvärr. Så ni får också komma och lämna era förkläden. Det känns ju råsurt. Men alltså, det var rättvist. Jag fick inte upp min grymma puré på tallriken. Och hade jag bara fått upp den, då hade jag inte suttit där nu. Men det är som det. Ja, till er övriga vill jag säga att ni kan slappna av. Ni har också gått vidare. Grattis! Nu är det snart en ny tävling. Det som var då är då. Det som är nu är nu. Återigen, to be or not to be.